riktigt häftigt alltså. Det verkar som att det kommer att bli fullpackat. Det är, har nyss varit uppmaning från Robert Tennisberg på isen att trycka ihop sig, för det är köer utanför ABB Arena här i Västerås. Det är första gången som finalen spelas i Västerås sedan 1990, och då var det ju också här på Rocklunda området. Men vad tänkte du, Hjelmens, inför den här finalen? Ja, först och främst är det fantastiskt att det spelas inomhus när vi tittar ut och det bara öser ner snön. Men vilket, alltså, två giganter, två bästa lagen i serien möts, full arena att du ser ut att bli här. Superladdad. Och det är ju likt på damsidan, Villa Lidköping och Västerås som gör upp om det här. Vilka ser du som favoriter så här med några minuter till avslag? Ja, jag har väl en 50-50 nästan i den här matchen. Jag har egentligen inga favoriter. Jag tror inledningen kommer bli rätt viktig, men väldigt svårt att plocka fram en favorit. Jag har många pratat och spekulerat om hemmaplansfördelar, så jag ser väl inte så egentligen riktigt, utan jag ser det här som en 50-50-match. Ni ser också att det är lineups för just nu Villa Lidköping. Vi kommer också att komma till Västerås innan det ska vara tal från kaptenerna och nationalsång på det, och sen ska matchen dra igång. Och vad tror du att vi har för match framför oss här idag? Jag tror och hoppas att det kommer bli väldigt offensiv bandy, att det blir full fart. Kapaciteten för båda lagen finns i den offensiva bandyn. Så jag hoppas verkligen att vi får se en sån matchbild. Vi såg en damfinal där det var 6 mål efter, vad var det, 11-12 minuter. Det var en riktigt rafflande start. Får vi se något liknande här? Ja, det kan vi hoppas. Blir det ett sånt tempo, då kommer det gå undan. För det var, där var det verkligen, första 10 minuter var helt otroligt. Ja, jag hoppas också att ljudkulissen som är här inne når hem till er i tv-sofforna, för det är nog enormt vilket ljud det är inne i den här arenan. Och ja, man ska vara glad om det här taket orkar, alltså, att det inte lyfter innan det är färdigt. Ja verkligen. Från båda, det studsar ljudet fram och tillbaks. Villas klack på ena sidan och Västerås på andra. Det är otroligt tryck här inne. Just nu Västerås lineup, Tobias Nyberg ser ni i bild där, precis ny till den här säsongen ju i Västerås, och Martin Landström då, rekordmannen, tagit Magnus Muréns assistrekord den här säsongen och har stått för en helt makalös säsong så här långt. Ja, alltså det är ju en av nycklarna idag skulle jag säga, det är att man håller koll på Martin Landström, Blick Espen gjorde i första matchen, att inte ge ytorna till Martin Landström, för så bra är han. Nu är lagen uppräknade, spelare för spelare. Och nu ska vi ta och lyssna till kaptenernas tal. Det är Martin Karlsson, Villa Lidköping, Rasmus Sjöström, Västerås. Martin Karlsson, nu kommer Rasmus Sjöström, kaptenen i Västerås. Thank you.
avtal det där som är starka från båda lagen. Rasmus Sjöström avslutar med att dra igång en ramsa här också inför vad han kallar det, det är Västerås hemmaborg, och det är ju på Västerås hemmaplan, Järmen, som vi är nu också ABB. Han hade på hemma i Lidköping där sista emotionell match, sista hemma där, och nu är det verkligen sista kvällen med gänget. Det var kul att se dem krama om varandra. De har blivit genom åren goda vänner också utanför, Johan Sexelsson och Micke Karlsson. Ja, de har ju blivit det, och som vi var inne på, de känner varandra väldigt väl. De har varit i den här situationen tidigare. Är det något extra idag, tror du, som de båda herrarna känner? Du tänker känslomässigt? Känslomässigt, och ja, just det vi var inne på, kanske det är Sixtensons sista match det här. Nej, men jag tror ju att han gärna vill vinna, och Micke Karlsson har ju ett litet övertag statistiskt också med just finaler. Så att få det här avslutet med SM-guld, det skulle ju vara självklart väldigt speciellt för Sixtensson. Sjöström och Karlsson är framme och pratar med domartrion också. Det är Daniel Labe som står i mitten där som dömer den här matchen. Han har med sig Patrik Berglund och Per Jakobsson som sina linjemän. Och Daniel Labe som sagt huvuddomare. Och så har vi maskoten där också i bakgrunden som står och lyssnar in det sista som sägs. Och nej, men gå ut, spela vårt spel och njuta av den här atmosfären som är här. Det är ju fantastiskt tryck här inne. Och det gäller att vara lite smarta och coola så man inte dras med allt för mycket, utan vi har en matchplan vi behöver genomföra. Så, men det är häftigt här. All right, lycka till. Ja. Vi snurrar runt, tar oss vidare till Johan Sixtensson. Johan, ni går in som utmanare. Vad ska ni göra? Ja, vi ska göra det vi gjort hela säsongen, men vi ska göra det lite bättre ändå och göra vår bästa match idag. Och var har du känslorna? Ja, de är lite överallt just nu. Men det går bra. Tack. Chris, ta över. Några ord där från de båda tränarna innan vi drar igång det här. Och Villa Lidköping i blått i sedvanlig ordning. Och Västerås då i grönt och vitt. Vad säger du då om det laget som de båda mönstrar? Vi hade Villa Lidköping nyss, vi har Västerås här. Ja, det är ingen som sticker ut i Västerås, utan det är ju samma elva. Man har bytt lite grann här med Johansson och Andersson. Och Robin Andersson, exakt. Är lite så här. Men det är lite dagsform, spelar ungefär lika mycket. Så att en ramstark elva. Västerås ska börja med bollen. Martin Flodström ska ta avslaget, och det är en repris på fjolårets final. Då vann Västerås efter förlängning. Man gjorde det på Studenternas. Nu är det i Västerås, och frågan är vilket lag som tar guldet när vi summerar det här om ett par timmar. Nu är matchen igång. SM-finalen 2024 på här sidan, och det är Martin Landström som sätter full fart framåt per omgående. Oj, vilken fart det har varit på en gång. Fem gubbar. Det här kommer inte bli en avvaktande inledning. Nyberg. Upp på Daniel Johansson. Johansson faller, spelet fortgår. Såg Sävström av bollen. Sävström, som ju studion var inne på tidigare, också fick en smäll i den sista semifinalen som Villa vann. Då fick Sävström en smäll mot knät, men tillräckligt kry i det där knät för att kunna spela den här matchen alltså. Ja, och det är ju en faktor också naturligtvis. Om man är med och spelar så är han ju okej på att spela, men hur pass skadad är han? Det lär vi ju få se här i tidens gång. Det är klart att han inte säger att det absolut inte känns bra om det skulle vara så. Karlsson. Sävström. Tillbaka till Karlsson. Björling. Ut med den där på Felix Persson. Ångloket längs Villas högerkant. Ludvig Johansson. Persson nu på vänster sidan, droppar på Löfstedt. Löfstedt till Karlsson. Karlsson tappar bollen. Då är det Landström som har den för Västerås.
Till vänster finns alternativ. Det är Grön som har bollen. Lilla kompakta Grön vänder ur. Nyberg. Hermansson. Spelaren där på Jonsson. Jonsson. Även han vänder ur. Ett kompakt Villa Lidköping. Ja, de söker. Man är ju rädd för att tappa boll och åka på omställningar också. Så det är lite halvläge, men de väljer att inte utmana än så länge där i Västerås. De kommer och värderar hellre att hålla bollen här inledningsvis. Spångberg. Det var han som avgjorde SM-finalen i fjol. Landström. Och Kristoffer Fagerström med matchens första skott på mål och klara Timfors. Ja, ett bra, riktigt bra vänsterläge som kommer där. Landström till Fagerström, men bra av Timfors och ingen retur på den. Stabil start från Villamålvakten. Två duktiga målvakter som möts idag. Det är Timfors i Villamålet och Kjellson i Västeråsmålet. Här kommer Löfstedt. Löfstedt provar ett skott utifrån. Tar via Västeråsspelare och slås undan av Grön. Andreasson. Det känns, man känner på varandra, det är tillknäppt men ändå ett ganska uppskruvat tempo känns det som inledningsvis. Nyberg. Nyberg, den där bollen går ut till en hörna för Västerås, det är matchens första och den kommer att komma ifrån höger. Bra gjort av Tobias Nyberg, får med sig den där hörnan. Slutspelsfacit då på hörner för Västerås del. Det är 8 mål på 72 försök, 11%. Landström slår in hörnan. Skottet från Alfredsson. Bra rusat från Villa. Ja, det är häftigt. Man tar in junioren. Oskar Alfredsson går in och tar första hörnan. Det blir kanske inte bara Villa har riktat in sitt rus på, men han har ett väldigt fint högerskott. Han smällde in några mål, framförallt i början på säsongen, Oskar Alfredsson. Från inte minst då hörnor. Här är Johansson. Spångberg. Tar sig förbi Edlund. Spångberg provar från distans och den där har Timfors problem med. Och det är mycket nära att den faktiskt slinker in, men det blir ny hörna från Västerås den här gången från vänster. Jag ser här på reprisen att... Ja, den där är nära. Det är ju det där lite grann som är Timfors dilemma emellanåt, returerna. Se då vad man tar fram på sin första vänsterhörna i matchen i Västerås. Sjöström är det som skjuter. Bra rus igen ifrån Villa Lidköping. Och så kommer det ett omställningsläge. Det är Andreasson som trycker på framåt. Det är inte den mest vana. Antingen, eller varken kontringsspelare eller målskytt eller något. Men där vi kan se sig besegrad. Ja, Andreasson. Och en anfallare Fagerström som tar ett otroligt hårt hemjobb. Johansson. Hammarberg. Släpper bara den där bollen vidare till Felix Persson. Löfstedt. Edlund. På tal om att jobba över stora ytor som anfallare. Kristoffer Edlund är en annan. Ja, verkligen. Ja, man pratar ju ofta om hans målskytte liksom och näsa för mål. Men han betyder så otroligt mycket för sitt defensiva arbete. Och sätter hela laget Villa. Broberg. Sävström. Broberg igen. Broberg gör det här riktigt bra. Broberg har fortsatt boll men fastnar på sista spelaren. Har ju en förmåga Joel Broberg att ofta vara som bäst när det gäller som mest. Ja, han har sin låg tyngdpunkt, han kommer där och gunga sig fram. På tal om att gunga sig fram, Martin Landström här. Willén.
Spångberg spelar ut den där på Hermansson. Hermansson hittar in till Fagerström. Fagerström spelar vidare på Jonsson. Jonsson slår den där tillbaka mot Hermansson. Men Hermansson låg i offside-läge där också. Bollen dessutom för brandslagen. Men det fortsätter vara ett väldigt högt tempo här ute. Persson. Persson har fortsatt boll, får frislag med sig. Ja, får ett slag där av Nyberg. Och ganska klart. Spelet igång igen på Karlsson. Men till Johansson. Vi har många personer som får i förhållande att komma upp till läktarna. Så är alla så vänliga och tar ett steg in mot mitten. Augustsson. Tack för att ni hjälpte till. Karlsson. Passning över till Edlund. Edlund hittar han skottläget här, Kristoffer Edlund. Han vill ha hörna, men det tycker inte domaren som bedömer det som ett ihopslag. Jonsson istället för Västerås. Ut på Julén. Julén spelar den vidare och det är ett bra läge och det är Fagerström som har läget. Det är Timfors med räddningen och det är tredje Västeråshörna. Nej, bländande anfall av Västerås. Men vilken räddning av Timfors. Se här vad följsamt och vad han får sträcka ut där Timfors och göra en riktigt bra räddning. Precis som du säger. Ja, det böljar ju fram och tillbaka hela tiden. Man går hela tiden. Vilken rolig bandy. Sjöström sköt den förra från vänster. Det blir en variant här på Landström som går inåt i banan. Spelar bollen vidare mot Fagerström. Och då är det 1-0 Västerås. Kristoffer Fagerström tar revansch på frilägesmissen nyss. Och då är det 1-0 Västerås i 9:e matchminuten. Ja, det är en hörnvariant på Landström. Det känns nästan som han åker. Han har ett bra läge att skjuta själv. Att han åker ur situationen. Men hittar Fagerström så får lägga lite till rätta. Så är det på reprisen. Landström tar sig inåt i banan, spelar den till Fagerström. Fagerström hittar nätet och då har vi finalens första mål. Signerat Kristoffer Fagerström, Västerås. Ja, riktig kanon till högerskott. Friman. Friman. Den bollen går för Augustsson. Fasthållning där från Robin Andersson på Broberg, men Villa har bollen. Spelet fortgår och det gillar man ju när domarna också släpper och visar fördel av bollen. Ja. Det blir inte så ryckigt i spelet. Exakt så. Edlund. Nej, men det man vill ha bort liksom, det är ju de här slagen, det här spelförstörande som plockar bort för lirarna. Broberg. Sävström. Kanske hörde informationen som gick ut. 13 år i rad har laget som tar ledningen med 1-0 också vunnit finalen. Se om det kommer mer för Västerås här. Andersson, han är lite trängd där. Andersson, han får bollen kanske lite sent till sig där. Ja, Andersson. Ja, exakt. Det var en lite taskig överlämning där. Gruffigt nu ute vid sargen. Det är Wilén som står vid bollen. Julén är där också. Och så är Felix Persson där. Julén har fortsatt bollen. Det är grötigt ute vid sargen. Och så blir det frislag Västerås. Ja, jag har svårt att se att de skulle kunna köra i det här tempot hela matchen. Hermansson. Landström. Kommer rättvänd här. Mot 11 Villa spelare i princip. Julien.
Nyberg tar sig förbi Edlund. Nyberg försöker sig på en tunnel på Ludvig Johansson som försvarar väl. Karlsson sticker in den där mot Persson, Tim Persson. Och så är det frislag för Villa Lidköping och det håller inte Västerås-publiken med om. Ja. Fin brytning där tidigare, Ludvig Johansson. Felix Persson. Sävström, Löfstedt. Löfstedt hårdboll in i straffområdet. Där fanns Friman. Friman får tag i den, men i mottagningen så får han den för långt ifrån sig. Ja, och det hade, jag såg inte vem det var, men bakom Friman kom det en till Villa i ett ännu bättre läge där. Landström ut med bollen på Spångberg. Vill man ha hörna här? Labe bedömer det som att det inte ska vara hörna, men linjedomaren tar hörna där. Nu ska de snacka ihop sig lite här, se vad de kommer fram till. Domare trio när de har en liten konferens här. Här har ni målet igen också när Kristoffer Fagerström skickar in 1-0 Västerås. Ja, bra agerat där av det är hörna, va? Nej, det blir frislag dömt. Ja, okej. För Västerås. Men det är bra som du säger att man samlar ihop sig där. Tar 20 sekunder, snackar ihop sig och så blir det rätt utav det då istället. Ja, helt rätt. Nyberg. Landström försöker hitta Jonsson. Bra gjort av Sävström som är högt upp och bryter passningen från Landström. Här är Jonsson. Jonsson har haft ett väldigt fint slutspel. Landström. Ut med bollen på Nyberg. Nyberg ordnar fram ytterligare hörna för Västerås. Och det är ju roligt också när det blir sånt här öppet och böljande spel, så kommer framhävs ju lirarna också, kommer att synas mycket, så det är ju roligt. Fjärde Västeråshörnan efter dryga kvarten spelad. Andersson kommer in och kan spela tillbaka den på Nyberg. Nyberg skjuter bollen, fastnar på linjen. Målet är öppet för Robin Andersson och bollen är inte i mål. Det är ett jätteläge för Västerås gånger två. Och så blir det en ny hörna utav det där. Av vilka lägen för Västerås. Ja, verkligen. Den där är nära. Tre lägen där och man fredar sitt mål på ett imponerande sätt i Villa Lidköping. Ja, Robin Andersson får ju ett kanonläge där. Från höger den här gången. Skottet på Fagerström! Och Fagerström med två målskytt när Västerås leder med 2-0. Ja, han är här i Västerås. Värvad som målgörare. Ett höger skott igen. Han har en förmåga att, likt vi pratade om Joel Broberg tidigare, så har även Fagerström en förmåga att kliva fram när det vankas de stora matcherna. Och här gör han sitt andra via en styrning. Ja, exakt. Det är det, för den där har nog Tim Porsche. Men den touchar och går lite över benskydden på honom. Så att det ställer Tim Porsche där. Hur svarar Villa på det här då? Felix Persson tar sig in i straffområdet, får inte iväg något skott. Returen då? Och se den räddningen ifrån Henrik Kjellson. Men det är avblåst för offside. Ja, och det har ju varit lite kanske otacksam inledning för Kjellson annars här, för han har inte fått så mycket att göra. Landström. Landström hittar fram till Flodström.
Nordström vänder ur, sökte passning till Spångberg. Bollen istället hos Jonsson. Daniel Johansson får skottläge. Timfors klarar och håller den också. Det är bra gjort av Timfors. Ja. Det är ju helt klart så att Västerås får med sig mera folk i sina anfall så här långt. Persson. Ut till Joel Broberg. Joel Broberg slår den där på Landström. Sökte passningen mot Martin Karlsson. Ja, Martin Landström har ju inlett den här finalen otroligt bra. Assist till båda Fagerströms mål. Här är det Wilén som försöker att sticka fram den där i djupet. Ingen dum tanke. Andreasson då, hinner han ut på den där? Daniel Johansson är före. Jag tror den där djupledsbollen egentligen var menad till Jesper Jonsson som kom bakom Fagerström som inte han uppfattar där. Ja, Västerås har kommit ut oerhört starkt. Här är första 18. Ja, det känns lite som Västerås i första semen mot Edsbyn i första 20, att man blåser på allt. Nordström till Julien. Jonsson. Wilén. Hermansson. Hermansson med en passning och som går rakt igenom hela straffområdet och förbi samtliga. Felix Persson får passningen bakom sig. Broberg tar vid istället. Sävström. Sävström. Broberg visar med klubban att han vill ha den där bollen. Sävström hittar ingen yta och slår den på. Och så är det Julien som är tätt på Erik Sävström. Och då är det frislag för Villa Lidköping. Vill inte ge Sävström extra tid utan man är på och tar ett taktiskt frislag. Julien och Sävström fortsätter att snicksnacka lite efter den där avblåsningen också. Här är Löfstedt. Karlsson. Björling. Björling går in i straffområdet och skjuter i mål. Ja, vilken prestation ifrån Petter Björling som ett backhand avslut reducerat till 2-1. Ja, det kanske inte mest väntade målskytten, men ack så viktig han har varit i detta Villa genom åren. Petter Björling. Björling tar sig in i straffområdet på ett bra sätt, hittar lite in i Västerås och då hittar han också utrymmet för ett backhand avslut som han föser in, får man nästan säga, med backhand. Och då är det 2-1. Personifierad rollspelare som får hoppa runt och gjort genom åren på så många positioner men gör det så bra på alla positioner och är så otroligt viktigt att ha sådana spelare i laget. Johansson. Felix Persson. Löfstedt ut på Broberg. Broberg sökte Edlund. Passningen är lite för hårt slagen för att Kristoffer Edlund ska hinna upp den. Spångberg.
Hur långt kommer Spångberg då? Blir lite upphakad. Spelar bollen vidare och det är läge för Jesper Jonsson. Omställningsläge när Löfstedt kliver framåt. Ett hyfsat väl samlat Västerås. Men Broberg tar ett avslut. Får en toppad träff på den där bollen och då är det inga problem för Kjellson. Jag tycker att Labi gör det bra i anfall innan också Spångberg kommer. Han får sig ett bra rapp över händerna där. Men avvaktar, ger fördel och Västerås kommer till ännu bättre läge. Bra spelkänsla. Lillén med det där lyftet. Ett bra lyft. Men Andersson får inte ner bollen. Det är ju precis över Hammarberg där också. Ja, den där vill nog Robben ha ner. Det var väldigt väl avvägt lyft. Görling in på Felix Persson. Felix Persson ut på Frima. Edlund till Broberg. Broberg tar sig en bra bit och den där bollen landar ju så nära rätt för Gustav Friman, men där är Kjellson. Nej, bra prestation. Där är han så hal, Joel Broben, när han kommer. Ja, det är faktiskt ett avslut där efterifrån Friman som Kjellson hinner ner och räddar längs isen på. Kom upp lite högre nu, Villa, här på slutet. Avtaget kanske lite också trycket från Västerås. Nordström. Och så är det Daniel Johansson som tappar skäret där precis när han ska plocka ner den där bollen. Edlund. Görling. Broberg till Löfstedt. Löfstedt hittar fram till Friman. Friman skjuter. Hörna Villa Lidköping. Deras första hörna i matchen. Ja, men de har kommit upp högre nu, Villa, och skapat mer tryck. Börjar äta in sig lite i det här. Höger hörna och slutspelsfacit då för Villa Lidköping ligger på 16%, vilket ju är en god siffra. Man har gjort 12 mål på 77 hörnor under slutspelet. Här kommer den första i den här SM-finalen. Det blir en inåkande Kristoffer Edlund, bollen är i mål! Ja, det är nästan som man tycker att det känns som att han kommer lite fel till den här bollen, men det är ändå tillräckligt bra för att Villa Lidköping ska ha hämtat upp 0-2 till 2-2. Ja. Det är klart att Kristoffer Edlund ska göra mål en dag som denna. Och som du säger, det ser ut i första anblicken som att han kommer in nästan för fort så han får hörna lite bakom sig nästan. Ja. –2-0 Västerås har blivit till 2-2. Nyberg. Spångberg droppar den där till Jonsson. Spångberg över på grön. Hermansson har en öppnande passning till Landström. Landström spelar ut på Fagerström. Fagerström går insida den här gången, släpper den vidare till Jonsson. Bra försvarsspel från Villa Lidköping. Frima. Löfstedt.
Broberg ut på Sandström och hörna nummer två för Villa Lidköping är den första ifrån vänster. Ja, nu känns det som tempot skruvas upp lite igen och det är Villa som driver det. Hörnan kommer här, skottet är bra, bollen är i mål. Bollen är över linjen och det är Hammarberg som sätter dit 3-2 Villa Lidköping som leder för första gången i matchen. Vilda protester från Västerås-spelarna. Ja, vi får se på reprisen om vi blir något klokare vart den där bollen, eller hur mycket den där bollen är över linjen. Se Fagerström är irriterad här. Hammarberg med skottet. Ja, det är ju väldigt svårt att se, men han är säker på sin sak där, domaren. Ja, det är frågan om. Det är oerhört svårt att se. Ja, dock står ju linjedomaren så otroligt bra placerad. Men där är du inte. Den där är inte inne. Ja, känslan är att den faktiskt inte är inne. Den där är nog inte inne. Det lär bli ett mål som kommer att diskuteras och vevas. Men det är dömt mål och det är 3-2 för Villa Lidköping. Som kommer för mer här genom Sävström. Och så är det Löfstedt som skjuter på ett lite märkligt sätt när han vrider sig runt ett helt varv där och skickar den där mot mål. Kjellson sätter igång spelet. Landström. Bra försvarsspel av Ludvig Johansson där. Eller? Ja, Ludvig var det. Tim Persson fastnar Fagerström med klubban mellan själva skridskon och skenan där på Tim Persson. Laben nöjer sig med frislag. Edlund. Ser man flyter fram här, Kristoffer Edlund. Ta sig runt också. Den där bollen går förbi alla spelare i det där straffområdet och det är inslag för Västerås. Nej, vi ser. Ja, den vevas där igen och det är ju ja. Här från där vi ser. Ja. Vi måste ju lita på linjedomaren som står så otroligt bra placerad. Men härifrån, de bilder vi ser, så ser inte den bollen ut att vara inne. Se vad Flodström hittar på här. Flodström tar sig in i offensivt straffområde. Vinner tillbaka boll därefter också. Det är som sagt ett mål som kommer att diskuteras och förmodligen vevas en hel del. Ja, vi får ju hoppas verkligen att inte det målet ska bli avgörande här. Sävström till Friman. Karlsson. Karlsson fram mot Tim Persson. Det är väl Västerås-spelare som är sist på den. Han är säker här, Laber, på att det är Tim Persson som... Då är sist på den där bollen. Spångberg. Hermansson. Ja, vi har passerat halvtimmen. Vad tycker du att vi har fått sett här i den här första halvleken så här långt? Nej, det är bra och rolig bandymatch så här långt. Man bara, det kan ju bli nästa viktiga match att det blir tillknäpp, men här har det ju varit tvärtom. Fulla blås åt båda håll. Västerås kanske skapar mest första delen av halvleken, men Villa har ätit sig in. Så att väldigt rolig första halvlek så här långt.
Hermansson. Wilén. Vad är det som har gjort då, tycker du, att Villa har ätit sig ikapp lite? Man, det var ju 17-18 minuter där i början när det var väldigt mycket Västerås. Ja, men jag tror det är lite kombo. Först går Västerås ut furiöst och sätter ett otroligt tryck och följer med väldigt mycket man i anfallsspel i början. Och satsar ju verkligen på det. Och då blir Villa ganska låga. Och då man har kommit upp lite högre med hela laget här och får med sig mer folk. Så jag tror det är den stora skillnaden. Karlsson, det där är ett lyft som når fram till Felix Persson som håller in i spel också. Sen är det ett ihopslag med Sjöström. Ja. Fagerström, Andersson. Tillbaka till Fagerström. Lundström, där bollen hamnar hos Robin Andersson. Hermansson. Landström, ja, han hittar den där ytan när han tar sig lite in på en liten yta där. Får han bollen så är han livsfarlig där, men där försvarar sig Villa väldigt bra mot just den ytan. Och så kommer Villa istället genom Joel Broberg. Broberg slår en rakt på Wilén och så svänger åt andra hållet. Det är 4-5 Västeråsspelare med i den här kontringen. Det är Julén med bollen och så är det bra försvarsspel från Joel Broberg. Den här brytningen har han gjort 7000 gånger i sin karriär, Joel Broberg. Verkligen. Och se här, Järmen, nu svänger åt andra hållet igen när Martin Karlsson kommer. Karlsson in i straffområdet och Karlsson skjuter och Kjellson räddar. Och Grön får undan returen, där får han sträcka ut Henrik Kjellson. Bra räddning. Men det är verkligen, nu anfaller båda lagen fram och tillbaka här centralt och direkt vid omställningen. Och det ska man ha med sig, det är två väldigt bra lag att ställa om och följa med folk. Ja, det där är en vass räddning från Henrik Kjellson. Verkligen. Görling, Sävström. Karlsson förlänger den bara vidare till Görling. Görling tar avslut. Kjellson håller den där bollen och det gör han bra. För det ser ut som att han, jag vet inte, vad ska vi kalla det? Ja, konstig räddning. Ser. Men viktigt att han inte släpper returen lite där som Olle Wiberg pratade om innan. Tycker jag han har förbättrat mycket, Kjellson. Då såg mot Edsbyn också. De testar mycket distansskott och han släpper inte returer. Där var det två Villa hitter hög direkt. Så att, ja, bra räddning. Nu är han igång. Nu är det ju Timfors istället som inte haft så mycket att göra. Ja, men vilka härliga första 35,5 minuter vi har haft i den här finalen. Västerås gick upp i en 2-0-ledning. Villa har vänt ledet 3-2 när Johansson inte får tag i den här bollen. Ja, det är ett bra halvläge där. Fint lyft. Löfstedt. Väldigt lite spelarbrott vi har. Det flyter. Ja, det har varit bra flyt från Labe och hans team. Det som du säger, det har varit ett par lite rejälare slag. Men även då så har man kylan i sig att visa på fördel istället och låt spelet flyta. Friman, Löfstedt.
Löfstedt ut på Felix Persson. Tim Persson finns i straffområdet bland annat. Den här bollen tar på Friman sist. Johansson. Landström söker en svår passning, fastnar på Felix Persson. Felix Persson till Joel Broberg. Joel Broberg är hårt uppvaktad. Nyberg tar ett defensivt arbete som definitivt hjälper till att stoppa Joel Broberg där tillsammans med försvarsspelare. Fagerström. Upp på Landström. Landström in med bollen mot Fagerström. Det är väl en hög klubba där på Kristoffer Fagerström. Frislaget då för Villa Lidköping. Det kändes så, det inga större protester där. Så att... Broberg. Vilken passning är från Joel Broberg till Löfstedt och där är Kjellson. Löfstedt provar på studsande boll och då är det Västerås spelare ute och täcker. Så blir det faktiskt frislag här för Löfstedt och Villa Lidköping. Ja, det blir ett kanonläge där. Det är Joel Broberg bara som slår en tvärs igenom hela försvaret. Och det är bra räddning av Kjellson igen. Jag tror inte han riktigt vet vad han gör där. Det var ett kanonläge faktiskt. Frislag därefter. Lite utanför spelet kommer det frislaget till. Löfstedt står vid bollen. Petar den och skottet där i mål! Ja, det är Hammarberg som är tvåmålsskytt och vilken träff han får på! Oj, oj, oj. Martin Hammarberg skjuter inte bara in hörnor, kan även skjuta in frislag och det visar han här. När han gör 4-2 för Villa Lidköping och det är en rejäl träff han får på där. Ja, jag ser det rätt upprört på Västeråsbänken också. Om det är för frislaget i sig där. Det är de enklare assisten Löfstedt har gjort. 4-2 alltså för Villa Lidköping som gjort 4 raka mål. När Jonsson kommer för Västerås. Landström finns där i straffområdet. Men det gör också Ludvig Johansson. Edlund kommer långt, får ett slag ifrån Nyberg. Spel på boll, menar Labe på. Ja, det var ett rejält slag på klubban där. Kjellson kastade den där lite studsande över Edlunds klubba. Det var kyligt av Henrik Kjellson. Men känslan är ändå att Villa har ätit sig in och skapar mycket hetare chanser nu. Den värsta anstormen vi hade där från Västerås har bara avtagit lite grann. Sjöström ut på Nyberg. Landström kör stutt på Broberg. Åh, vilket bra försvarsspel av Joel Broberg. Broberg på Sävström, Sävström på Felix Persson. Då kliver Grön upp på Felix Persson. Bra försvarsspel av Grön. Lite farlig passning där han fick vändas om. Bollen kommer bakom en där. Om man tittar upp så står en spelare där. Lätt och skador. Landström får bollen i den där ytan som vi nyss pratade om. Och då tar han eget avslut här Landström. Då är det bra gjort av Andreasson som täcker undan. Bollen i Timfors ägo. Och då vänder det. Ja, Edlund får vänta in den där lite grann. Backa och plocka upp den där bollen. Edlund försöker att droppa men då är det Wilén som är där och läser det droppet ifrån Edlund. Hermansson. Landström.
Nyberg. Norre Spångberg, ett slag går in sen. Spelet går vidare. Nyberg sökte en hård passning igenom av Villas lagdelar. Tim Persson då, som har pratat om att han drömmer om att få ta en huvudroll i en SM-final. Gärna vill ha det på CV. Här ordnar han fram tillsammans med Augustsson en hörna ytterligare för Villa Lidköping. Ja, de kör lite stutt just nu Västerås i försvarsmuren här i Villa, och det blir omställning på omställning. Andreasson, Löfstedt, Augustsson, Hammarberg, fyra som står uppställda. Och man kan väl bara tänka sig att Hammarberg är rätt sugen på den här också, va? Säkerligen, men det finns ju många bra skyttar här, men absolut. Edlund tar inte den stora, det gör han. Han kommer att komma in åkandes i den här hörnan också, Kristoffer Edlund. Och den här gången blir det en bättre slagen för Edlund, med ett bra rus från Västerås i turen. Träffar inte mål. Bra rusat därifrån Västerås. Mm. Flodström. Ja, det är så svårt med ruset där också när Edlund kommer inåkande med fart. Vart kommer han att komma? Det är svårt att rusa på. Sävström. Edlund får bollen långt ifrån sig. Karlsson tar över. Karlsson in på Broberg. Broberg. Och så går bollen som på ett snöre. Och Karlsson sökte passningen ut mot Edlund. Ja, vilket anfall. Om den hade gått fram den sista passningen där. Ja, istället svänger det åt Västerås håll istället. När Fagerström har bollen. Spångberg. Mm. Och lite skillnad där. Det känns som första 20 där. Då hade Västerås gått för det där med full fart. Nu blir man lite mer värderande och vänder hem. Nyberg lyfter in i straffområdet. Spångberg får ner bollen. Dämpar den snabbt också Spångberg. Och så hamnar den hos Timfors. En och en halv minut kvar på den första halvleken. Felix Persson provar från distans i utsida målbur. Landström. Tim Persson. Karlsson. Edlund. Ja, den har svängt över pendeln helt klart. Momentum Villa just nu känns det som. Det är lite att skruva på för Västerås alltid. Sävström kommer långt. Han får ett slag här, Sävström. Och han får ett frislag med sig. Sävström trodde nog att han var innanför där. När han fick det där slaget. Och det är han. Ja, det bedöms som frislag alltså. Ett frislag som Hammarberg står uppställd på. Karlsson står där. Ett skott. Ett skott håller Labe upp fingret att det är det som gäller. Vi såg ett frislagsmål i damfinalen när Sanna Gustafsson stod för en lobb över muren. Ska Edlund göra något liknande här? Ja visst, ja. Han försöker, men där är Kjellson med på noterna. Och Villa leder efter första halvlek med 4-2. Hur summerar du det här mer än det du har varit inne på? Nej, men jag tycker ju att Västerås kom ut och nästan chockade med sitt tempo och tryckte på och fick utdelning också. Sen äter sig Villa in mer och mer och har fått matchen lite dit de vill. Att få ställa om, vara kompakta, vända, men man går med 3-4 gubbar hela tiden och har ätit sig in och leder väl fullt rättvist ändå kan jag tycka.
Tveksamma domslut dock. Kanske. Det tredje målet är tveksamt om det är inne. Men ja. Ser också att Rasmus Sjöström, Västerås kaptenen, är framme och samtalar med Labe här. Och det ser ni också i bild. Och den här delen av publiken som ni ser i bild här är... var såklart nöjda efter med 4-2 efter den första halvleken. En första halvlek där Västerås gick upp i en ledning 2-0 innan Villa Lidköping vände och gjorde 4 raka mål. Och därav den sitsen man sitter i då med ledning 4-2 alltså. Efter 2 mål av bland annat Hammarberg. Och så är Kristoffer Fagerström 2 målskytt och ende målskytt så här långt för Västerås den här finalen. Men vilken bra första halvlek vi har fått sett. Fantastisk bandymatch. Ja, rolig, jätterolig bandy. Det är propaganda. Nu drar den andra halvleken igång. Det är som så att allt ställs på sin spets. Det ska avgöras. Det är en buckla, en SM, ett SM-guld som ska fördelas ut på ett utav de här två lagen. Just nu är det Villa Lidköping i förarsätet och vi får se hur ställningen är efter 90 plus tillägg. Nyberg med bollen här för Västerås. Släpper den till Jonsson. Olle Wiberg var inne på att han tyckte att Landström behövde ta sig loss lite mer. Ja, det håller jag med om. Men samtidigt så gäller det för de andra att skapa de ytorna också. Och jag tror ju gärna att liksom det som Villa hamnar i att de får omställningslägen. Där skulle ju gärna Västerås vilja hamna. Att Villa för spel och Västerås får ställa om och en sån som Landström har bollen. Det har inte blivit så många omställningar än så länge utan man har fått spela mot ett ganska uppställt Villa då. Felix Persson. Löfstedt. Karlsson. Karlsson som ju hade ett riktigt bra läge också i den första halvleken. Det var en fin räddning från Kjellson. Här skickar han in bollen som fastnar på Jesper Jonsson. Johansson. Landström. Spångberg fyller på. Spångberg får bollen. Spångberg går ut i vänsterläge och skjuter. Och det är inte långt borta. Ja, blixtrande anfall. Det är nog så att han skickar ut den där till ett inslag ändå. Jag trodde att den tar i ramen va? Det är nog bort i stolpen ser det ut som. Den tar i... Ja, ni ser ribban den tar i. Jag trodde först att det var Timfors som räddade den. Men den tar i ribban den där bollen. Undersida ribba. Prima. Man med bra fart tar sig fram också längs vänsterkanten. Ja, det är en lirare som kan blixta till. Jag har inte sett så mycket av Gustav Friman än så länge i den här matchen. Spångberg. Stortström drog i djupet, visade på att han ville ha den där bollen. Fick den inte. Landström istället till Jonsson. Jonsson tar sig... förbi Andreasson. Vill man ha hörna här i Västerås? Det får man inte. Och Landström är riktigt irriterad att inte Västerås får med sig hörna där. Och publiken också irriterad på att det inte blir hörna. Ser reprisen här. Ja, svårt att se. Hela Västerås här. Johansson. Och den där är en styrning, ett styrningsförsök från Fagerström. Västerås inslag som spelas igång av Fagerström till Spångberg. Spångberg tillbaka till Fagerström och bollen hos Landström.
Edman vinner den duellen i hopslaget med Landström. Och så brottas det lite där ute vid sargen och så är det Fagerström som delar ut en liten tryckare och frislaget för Villa Lidköping. Mm. Lite extra, lite energi, injektion kanske. Han känner Fagerström där också liksom att visa lite grann. Men det känns spontant som de här första minuterna här att kommer lite bredare Västerås. Karlsson. Ja, redan ett par bra lägen, inte minst då. Spångbergs avslut i ribban. Här kommer Löfstedt. Sävström, bra fart här på Sävström som tar sig in i straffområdet, tar sig runt och avslutar med en backhand i magen på Kjellson. Ja, det har inte varit något tecken på knäskada på Sävström så här långt. Spångberg droppar på Jonsson. Jonsson droppar i sin tur till Fagerström och Fagerström hittar det krysset, det första krysset. Och då är han hattrick-skytt och vilken smäll från Kristoffer Fagerström. Återigen, högerskott Fagerström. Ja, riktigt smäll på den. Fint anfall hela vägen där av Västerås. Ja, det är Spångberg och Jonsson först. Och sen släpper ju Jonsson bollen till Fagerström. Och vilken träff han får på där. Ja, och det är ju liksom rätt här. De åker och lämnar över. Och de sjunker väldigt lågt villa försvaret. Så det blir ett läge där. För Fagerström, det är för trångt att försöka gå längre utan testa på distans och ha ett bra högerskott. Krysset var kanske att ta ifrån min sida men in i den första stolpen går den i alla fall. Och här då, vad gör Villa Lidköping? Han får in den där Kristoffer Edlund. På något sätt så hamnar den här bollen i mål och då svarar Villa Lidköping och Kristoffer Edlund per omgående. Då är det 5-3. Ja, vilket viktigt mål för Villa här. Replikera direkt. Fagerström tar sig för, lite för enkelt tycker jag efter kortlinjen här. Ta ett frislag där i första läget istället. Här. Skjuter mellan benen på Sjöström. Och skymd Kjellson i bortre hörnet. Ja, Men bra prestation av Edlund. Ja, varsitt mål här i starten på den andra halvleken. Vi har spelat 7 minuter. 4-3 har blivit till 5-3. Edlund har gjort sitt andra i den här matchen. Det är Spångberg, en viktig brytning för Löfstedt. Kom annars i bra läge. Ja, vilken start vi fick här. Löfstedt. Sävström. Broberg. Friman. Kliver Wilén ut på Friman och sätter stopp. Och då svänger det åt Västeråshållet när Julén tar sig framåt. Men bra försvarsarbete från Gustav Friman. Här då, Tim Persson avslutar. Henrik Kjellson klarar, ja, både Sjöström och Kjellson fanns där. Ett lurigt avslut från Tim Persson längs isen. Vilken prestation av Joel Broberg där också när han går runt. Ja, får riktigt bra läge där Tim Persson. Wilén, Fagerström. Jonsson.
så när det att vi redan tappade, då hade det varit jättefarligt omställningsläge. Reder upp den situationen. Sjöström med lyftet mot en djupledsåkande Nyberg i bollen. Plockas ner, Robin Andersson plockar upp den. Andersson, ja, hittar inget alternativ där, och så är det ju bra försvarsspel också från Hammarberg som försvarar väl. Tim Persson. Han såg ju Nyberg där också på bortre, Andersson, där av att han fastnade lite mellan två tankar. Ja, precis. Här är Spångberg. Droppar på Wilén. Pontus Wilén skjuter i mål! Via stolpen hittar han reduceringen till 5-4, Pontus Wilén. Ja, det är att skjuta som är modellen idag på distans. Och där går första stolpen, ser ut att gå efter isen. Snabbt, snabbt avlossat skott. Han har varit skadad under lång tid. Kom tillbaka i grundserien, andra halvan utav den. Spelade slutspelet, har vuxit mer och mer ju längre säsongen har gått sedan han kom tillbaka. Här gör han en oerhört viktig reducering för Västerås till 5-4. Samtidigt som det är timeout begärt från Västerås. Och det är, han skjuter mellan benen på Andreasson, tror jag, som går ner och täcker. Jag tror inte han var skymd riktigt där. Det är ett bra avslut, sitter. Prata på, vi spelar oss till rätt målchanser, eller hur? Ja. Lugna, fina. Defensiven samma, uppifrån och ner. Håll höjd i defensiven. Med långa anfall nu. Vi kommer få våra lägen. Ska vi ta det här? Okej? Bra, gubbar. Vi tar det, gubbar! Ja, Micke Karlsson manade på sitt lag. Nej, men det är ju precis som man säger. Nu är det liksom bara att släppa lös, njuta, ta chansen. Nu har de ju häng på allvar igen. 5-4. Västerås har nyttjat sin timeout. Och spelet är igång igen. Karlsson. Julien. Julien har med sig Andersson, blir ensam här. Julien har Karlsson emot sig och ser vad man låser fast Julien där på ett effektivt sätt i Villa Lidköping. Men Västerås får ändå loss bollen. Landström, Martin Landström skjuter, fint försvarsspel, och så är det väl hörna här för Västerås. Ja, nu är det mycket energi in i Västerås gänget, känns det som. Nu har man vittring. Hörna nummer 7 för Västerås. Den kommer ifrån vänster den här gången. Och det är bra rus från Villa Lidköping. Inslaget lite långt in där på den där hörnan, samtidigt som det är ett oerhört bra rus från Villa Lidköping. Broberg går i isen och får frislag. Och Grön håller inte med om det. Och det gör inte heller publiken. Nej, men viktigt spelstopp av Grön där. Joel Broberg i en omställningsläge. Då går det undan. Karlsson. Augustsson kommer långt. Augustsson är sist på den här bollen också. Ingen hörna för Villa Lidköping. Det vill ju i sin tur deras publik ha, såklart. Hermansson spelar över den på grönt. Landström söker ut på Spångberg. Spångberg fintar och går insida, går utsida och ordnar fram en ny hörna. Ja, och nu har det blivit en matchbild där Martin Landström blir väldigt involverad. Får in mycket bollar. Det tror jag inte Villa är så nöjd med. Från höger den här gången.
Daniel Johansson, Pontus Wilén, Flodström är de tre första skyttarna. Det blir en variant på Jesper Jonsson. Jonsson in till Hermansson som inte träffar mål. Får ju ett jätteläge där Hermansson. Oj, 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 vilket läge han får. Går över, ja. Felix Persson. Grön med bytningen. Villa får sin fjärde hörna i matchen. Först i den här andra halvleken. Ja, det har man säkert sagt där efter Edlunds förra mål. När han gick för enkelt efter kortlinjen. Att nu ska det vara stopp och då blir en hörna istället. Hörnan kommer här, skottet kommer ifrån Hammarberg. Det är Löfstedt som skjuter, ja, precis. Det är nummer 23 och varken 22 eller 24 utan det är nummer 23 Löfstedt som skjuter och den är nära. Var det Robin Andersson där? Den satt i bröstet. Den var, ja. Bra hörna igen, det är en liten hörnmatch. Landström har med sig Nyberg till höger, har med sig Jonsson till vänster och har också med sig Johansson. Johansson går in och skjuter. Timfors klarar returen då. Den har Timfors. Det gör han bra. Det gör han jättebra som inte släpper en retur. Bra. Snabbt avslut också från Daniel Johansson. Men det är återigen arkitekten nu. Nu är Martin Landström väldigt involverad. Det bör... Ja, vill ha lite koll på. Broberg. Karlsson. Ja, faller Karlsson här. Får frislaget dessförinnan. Det är därför han faller Karlsson för att en oschysthet på Martin Karlsson. Sävström. Broberg, omringad av tre Västeråsspelare. Jonsson bland annat. Felix Persson. Roffar åt sig den där bollen. Sävström med. Sävström fram till Broberg. Broberg med enhandspassning ut till Edlund. Och Kristoffer Edlund! Oj, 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 oj. Vilket mål! Kristoffer Edlund är hattrickskytt och detta efter en enhandspassning från Joel Broberg fram till Edlund och där gör Edlund mål 99 gånger av 100. Ja, jag tänkte säga det. Joel Broberg här. Han får passningen först för långt bakom så löser den och håller balansen. Och så skickar han iväg en enhandspassning också lite ur balans. Här först lite bakom så och sen den där passningen. Åh, vilket avslut sen. Pang! Och han är ju just här när han vickar sig in så där. Det ser liksom så, ja, det, han har gjort det så många gånger och det där snabba rappa avslutet, nästan knack avslutet som passerar Kjellson och då är det tvåmålsledning igen då för Villa Lidköping 6-4. Löfstedt, Edlund prova på lite studsande boll, får iväg ett bra avslut med bra räddning också från Kjellson. Ja. Och det är lika för Västerås. Är det någon man inte vill ha i de här lägena som man har fått här i Kristoffer Edlund? Han har fått väldigt klara lägen här. Och då ringer det. Landström. Bångberg. Man emellan med sin klubba. Jonsson slår hem bollen på grön. Sandström tar sig in i straffområdet. Bra gjort av Björling. Så är det Edlund som är först ute på den där bollen och det är frislag.
för Västerås. Vi kan ju säga det också, Erik Sävström där, assisten i första halvlek där. Hans 100:e slutspelsassist, det är skapligt. Det är det starka papper det från Erik Sävström. Fagerström. Spångberg. Hermansson återfår balansen, hittar in med passning till Johansson. Nyberg. Nyberg till Fagerström, Fagerström vidare på Johansson. Jonsson, Nyberg, Julén, och så är det Felix Persson som kommer ut på Julén. Fördel av boll för Emil Julén och Västerås. Ja, offra sig vilt där Felix Persson. Lyftning in i straffområdet. Slås undan därifrån Andreasson. Ja, bra gjort. Jonsson. Ja, lite jobbig matchbild för Västerås som äter sig in, reducerar och sen blir det snabb replik av Villa gånger två. Man får liksom inte hinna få det här momentumet som man kände att de fick efter sina mål. Nej, som du säger, man kryper sig närmare genom att hitta reduceringar och så är det Villamål två gånger om då i den här halvleken. Ja, de kommer så snabbt liksom så de kan inte riktigt få momentum av målen. Fagerström. Julien. Jag hoppas verkligen det går ut och alla tittar också vilket tryck det är inne just nu. Ja, det har varit och är fortsatt från båda supporterhåll. Bra tryck, härlig stämning. Och väldigt välfyllt på läktarna. Fagerström. Felix Persson. Karlsson hittar skottläge, skjuter Kjellson, släpper det tur och målet är öppet för Tim Persson. Och så är bollen över linjen i ett jätteläge på returen där för Tim Persson. Ja, en farlig retur där från Kjellson. Mm. Edlund. Felix Persson. Spelar ut den där på Edlund. Edlund in på Martin Karlsson. Karlsson fram till Friman. Friman får inte ner bollen. Ja, Martin Karlsson tycker jag har stått för fina aktioner här i andra halvlek. Spelet går vidare. Fördel av boll visar Labe. Och så är det Friman som tar ett defensivt jobb som gör att stoppar upp den där anfallet från Västerås och frislag får Västerås nöja sig med. Landström lyftet fram mot Spångberg. Wilén ut på Nyberg.
Spångberg. Hållt i boll länge nu i Västerås. Försöker att luckra upp Villa Lidköping. Här kommer Landström. Landström fintar skott. Tar sig runt Ludvig Johansson. Avslutar och får hörna med sig. Ja, fin aktion där. Skottfint. Får Ludvig Johansson på hälarna lite grann. Högt avslut bra av Timfors där. Håller upp armarna. Ja, bra gjort av Timfors att stå upp där också. Ja. Det är lätt att du går ner där och ska täcka och då sitter den där i taket. Högerhörna igen då för Västerås. Daniel Johansson. Bra rus från Villa Lidköping och så får Ludvig Johansson undan bollen till ett inslag för Västerås. Fagerström tappar Fagerström balansen där, spetsade lite grann, tappade från sig bollen där av också. Martin Karlsson, Friman på Sävström. Och så är det Spångberg som driver upp på Martin Karlsson. Ja, lite lagomt där av Spångberg. Såklart frislag. Tim Persson till Karlsson. Augustsson. Karlsson till Felix Persson. Broberg. Västerås är väl samlat. Jonsson. Falle Jonsson. Fördel av boll visar Labe återigen. Fortsätter att ha bra känsla för det där idag Labe. Låter spelet flyta och så är det Wilén som kropplar sig fram och får med sig. Är ingen hörna, bollen inte över linjen. Grön då på nästa boll. Landström. Landström in i straffområdet. Landström faller och det är straff. Det är straff för Västerås när Martin Landström går omkull i straffområdet. Se här på Landström. Han får ett slag över skridskon där ifrån Andreasson. Ja, den är såklar. Och nu känns det som de ligger kvar Västerås och matar och matar och matar. Man går för det. I grundserien satte Västerås 4 av sina 6 straffar. I slutspel har man satt 4 av 4. Mm. 10 ja. Straffar, 8 mål. Daniel Johansson kliver fram för att slå den här straffen mot Jesper Timfors. För en reducering till 6-5. Daniel Johansson lyfter klubban och skickar den där. Och vilken räddning utav Timfors! Timfors klarar den där straffen från Daniel Johansson. Han går tidigt och ställer sig vid den stolpen. Daniel Johansson med straffen och Timfors med straffräddningen. Här kommer Västerås igen. Spångberg. Frislag för Västerås. Se här på den här straffen.
Och ser det här vad tidigt han går och ställer sig vid den här stolpen. Han har bestämt sig. Jag har läst på. Jag har också sett det att Daniel Johansson har slagit många straffar vid den stolpen. Ja, frågan är om den till och med tar i stolpen där faktiskt. Det är stolpträff från Johansson här. Men om Timfors är där så är det stolpen som är i vägen för Daniel Johansson. Har man en ribbträff och en stolpträff här i andra halvlek. Spångberg, spelet är igång igen. Landström. Grön. Andersson. Och man ser Martin Landström här åker runt och knackar isen. Nu vill han ha boll hela tiden och det är ju rätt. Det är rätt spelare att vara involverad, men han är väldigt sugen nu. Willén droppar till just Landström. Landström förlänger bollen ut på Nyberg som finns längs sargen. Viker in lite i banan och spelar in den där i straffområdet. Villa får undan bollen till Hermansson. Hermansson sticker in den på Willén. Willén omringad av fyra Villa-spelare och går isen. Västerås fortsatt med boll. Spångberg. Ja, mycket bollen av nu för Västerås. Men minuterna går fort. Nyberg. Jonsson. Tillbaka till Nyberg som jagas febrilt av Tobias Augustsson. Landström. Och det där styrs och det är mål! Ja, då tar han revansch på sig själv där för straffmissen Daniel Johansson. Och då är det 6-5 när vi spelat 76,5 minut. Ja, och man vrider och vrider och tar om här. Och marinerar Villa just nu här. Men det är igen och igen och igen kommer man. Och då, självklart så är det Martin Landström igen då som spelar in den. Men vilken styrning också är från Johansson. Ja, det här är snyggt. Se hur han lägger ner klubban längs isen. Du visar mig precis här, men precis hur han gjorde. Och, ja. Ja, det var väldigt påpassligt av Daniel Johansson. Kvalitet där, avslutet. Villa då till anfall genom Löfstedt. Och när Villa har bollen, då nu har man ju sett att Västerås vill komma upp och sätta mera tryck. Men det är så svårt för jag ser att båda Edlund och Tim Persson ligger på rulle hela tiden och går i djupet. Så det är så svårt för försvaret att kliva upp. Man har två stycken som har legat i djupet hela tiden här så fort Villa bollen. Augustsson. Ah, vilken avslutning vi får. Ja, det är en väldigt, väldigt fin bandymatch. Och det är jämnt och det är tätt. Och det är situationer och icke-situationer. Och det är, ja, det är allt möjligt. Och det är bra tryck här inne och bra drag. Och den här matchen får gärna fortsätta till imorgon om spelarna orkar för min del. Men det är Nej, jag orkar inte. Ja, det är oerhört dramatiska slutminuter vi får. Vi har bara spelat 78 minuter. Mycket bandy kvar att spela. Nyberg med den där brytningen. I duell med Augustsson därefter. Ja, återigen i det här slutspelet får vi ett bandydrama. Ja, det är häftigt. Och en väldigt bra bandymatch så här långt. Broberg. Sävström. Johansson får fram den där till Fagerström. Julén fyller också på. Julén får bollen. Julén tar sig till skottläge och får en dålig träff och drar den där ett par tre meter utanför. När han får en lite klackträff får man kalla det där. Ja, han kommer till ett väldigt bra läge. Men får inte alls träff på den. Och man ser också när Villa har bollen. Vill de dra ner tempo lite grann, äga bollen. Men det finns inte samma ytor för det här längre. Västerås orkar än så länge att trycka på. Friman.
ska säga det också för er som inte varit med oss under hela den andra halvleken att Västerås har redan tagit sin timeout. Det gjorde man rätt så tidigt i den andra halvleken. Man har heller ingen sång kvar att nyttja. Här kommer ett skott som Kjellson får sträcka ut på. Och så är det Friman som är där på returen. Men oj, vilken... Och han får sträcka ut där. Det är Löfstedt som skjuter, va? Ja, riktigt lurigt avslut. Ja, en bra räddning. Han är duktig på det där Löfstedt och komma där och skjuta de där låga mot en bortre i det hörnan ni kommer ifrån så att säga. Här kommer Julén. Fagerström, ja, han laddar på rejält där Fagerström. Han avbröt sin sving när han såg att bollen inte skulle komma till honom. Ja, han kollar lite efter Julén. Jag tror Julén kom lite i vägen också. Spångberg. Grön fram mot just Fagerström. Vi har utvisning på Andreasson som får åka och sätta sig efter den där situationen när han slår omkull Fagerström på skridskon. Och Andreasson får som sagt 10 minuter. Här har ni anledningen till det. Ja, det är inte så mycket att säga om. Tappar man en av sina backar då i Villa Lidköping. Martin Andreasson i Västerås jakt på en kvittering. Julén spelar igång frislaget ut på Nyberg. Landström har Sävström emot sig. Landström tappar ifrån sig den där bollen själv. Prima. Man med bra fart. Och då är det naturligt tryggt att ha en sån som Petter Björling som får gå ner och ta högerbacken. Oj! Ja, Sävström som såg väldigt kylig ut där i ett så pressat läge. Sjöström till Landström. Julén. Spångberg. Spångberg håller i och den här bollen landar ju rätt för Landström och så är det Timfors som liggandes får den där bollen till sig. Ja, det är lite röriga situationer här. Han väljer ju en väg Spångberg där det är så otroligt trångt. Men det är därför så studsar den vidare också. Mm. Lite upprört. Karlsson. Edlund som försöker att lobba den här bollen vidare till sig själv. Ja, bra läst av Sjöström där och var kall. Sju minuter kvar av ordinarie speltid och så har vi en och en halv i tillägg också. Än så länge. Friman. Felix Persson. Joel Broberg. Omställningsläge för Västerås när Grön sätter fart framåt. Grön har med sig Jonsson till vänster. Fagerström släpper lite i mitten. Grön tvingas vända ur här. Vänder tillbaka igen också och inväntar någon att spela den här bollen till. Lyfter den in i straffområdet. Där fanns Ludvig Johansson. Och här är Edlund. Hattrickskytten i den här matchen. Ja, jag är en bra Edlund, täcker bollen väldigt bra. Tre mål idag, likt Kristoffer Fagerström i Västerås. Två hattrickskyttar. Här kommer Martin Karlsson. Karlsson håller i och skjuter. Kjellson klarar returen när Friman där på. Ett bra skott han får iväg där Martin Karlsson. Stefan Nyberg då som
Ja, han tar sig faktiskt fram där, men Labe valde att blåsa. Det såg ut som att läget var över där för Nyberg. Ja, han var lite snabb där kanske att blåsa, men om... Här är Spångberg. Du, Spångberg var klart mer involverad där i andra. Här hittar han fram till Fagerström som är offside. Görling till Edlund, Edlund till Löfstedt. Görling, Fagerström upp och trycker lite grann på Görling. Görling tappar så när skäret. Får iväg bollen till Karlsson ändå, Karlsson är felvänd. Går både Jonsson och Fagerström dit. Karlsson hittar loss bollen till Felix Persson som i sin tur lyfter den rakt över banan till Edlund som i sin tur tappar ifrån sig bollen. Och då är det Daniel Johansson som är där och plockar upp den. Johansson orkar ta sig runt. Och Johansson får frislag med sig. Ja, det börjar bli trötta ben och huvuden där ute nu. Ja, de sätter mycket tryck nu Västerås. Felix Persson löser det bra och spelar en cross över till Edlund där. Men som tappar ifrån sig så blir det en ny situation. Så att... Det kommer ges lägen för Villa att ställa om, men man måste reda ut det. Nu ligger också att Kristoffer Edlund får åka och sätta sig efter den här situationen. Då har man två spelare mindre nu i Villa Lidköping. Och det är ju naturligtvis det är två nyckelspelare som sitter där nu. Och framförallt i det här omställningsspelet så kan vara Edlund så bra. Wilén provar på studsande boll. Hörna ropar Västeråsspelarna på. Ja, det får man inte och det är kraftiga protester. Men spelet har satts igång av Tim Fors som kastar ut på Frima. Felix Persson. Och då får Villa Lidköping hörna istället från vänster. Ja, nu är man upprörd i Västerås. Hörnan från vänster. Hörnan kommer här. Ludvig Johansson skjuter via spelare som står kvar där på mållinjen. Och Fagerström med bollen hålls i utav Löfstedt. Och det är frislag för Västerås. Och Fagerström drar Löfstedts klubba ner i isen också. Upprörd där Fagerström. Ja, med lite udda jämt där. Villa vill ha till en utvisning, men han blir rejält fasthållen där, Fagerström. Jonsson. Felix Persson är där och så är Spångberg där och får fram bollen till Landström. Landström tar sig runt och kollar på Landström. Landström avslutar och träffar inte mål. Oj. Och sen brakar han rakt in i målburen här också. Efter att han har avslutat, hur gick det där med... Ja, vilken prestation vi ser innan. Ja, se här på Landström. Den där är nära. Kristoffer gånger två blir matchens lirare. Det är Kristoffer Fagerström i Västerås, Kristoffer Edlund i Villa Lidköping. Och nu ska spelet snart... köras igång igen. Tim Fors ska sätta igång spelet från sin position längst där bak. Och det gör han i detta nu. Och han kastar ut den där till Karlsson. Hermansson kliver upp på Karlsson. Broberg är där. Ytterligare 30 sekunder tillagt efter så Landström brakade in i målburen. Persson. Vill han nera på en hörna säkerligen. När bollen går till Fagerström. Fagerström släpper den till Landström. Wilén finns med också. Fagerström får bollen bakom sig. Försöker då droppa den där till Jonsson mellan två Villa-spelare. Fagerström tar tillbaka bollen.
Orkar han hålla fast vid bollen också? Är det Joel Broberg och Fagerström som krokar i varandra? Och så är det Jonsson som kommer. Och det är Landström. Och Landström hittar Wilén. Och Wilén. Och så är det ett strålande försvarsarbete från Gustav Friman. Wilén fortsatt med boll. Friman jobbar bra defensivt igen. Ja, ett bra jobb. Björling. Jättebra jobb av Gustav Friman där. Frislag här för Björling och Villa Lidköping. Klockan upp mot snart 90 minuter. Ja, han har full kubbning nu, Labe. Nu är situationer hela tiden. Sävström. Sävström har bra fart här. Slår den där via Flodström ut i den lilla hörna. Ja, otroligt rutinerad. Vi har inte sett så mycket av Sävström i spelet, men... Nej, det behövs som mest där man är under press. Vandrar han har som mål hela vägen att få en hörna. Och det löser han. Det är 2,5 minut som är tillagt. Det är ytterligare 30 alltså som har hittats. Och det är skott i ruset från Löfstedt. Jesper Jonsson, Timfors med räddningen, returen. Det är flera spelare som försöker slå på den där returen, men det är ingen som får bollen i mål. Det är Grön som försöker sist. Mera Västerås här. Spångberg skjuter, Timfors tappar bollen. Oj, oj, oj. Och det står på mållinjen. Och det är inte över än nu, det är Fagerström som är där. Och vad händer egentligen? Nej, det är blåst för Villa Boll, men vilken sekvens, Patrik Järmens. Oj, oj, oj. Det är alltså från första lägena där, nästan större prestation att det inte blir mål. Och sen håller det först här. Och där står två bom. Och den där är nära. Och sen kommer nästan det här distansskottet här. Från Spångberg. Stutt. Alltså, oj. Ja, det är makalöst. Och se här då. Se här då. Det är friläge och ett avslut över utav Joel Broberg. Oj, oj, oj. Vilka lägen vi får säga. Ja, det var Spångberg där och studsar över Timfors. Det är en minut kvar nu av den här andra halvleken. Landström skickar in bollen i straffområdet. Slås undan där utav Hammarberg. Friman. 50 sekunder kvar. När Karlsson kommer för Villa Lidköping. Nyberg jagar efter Karlsson. Karlsson, Karlsson och Martin Karlsson. Och Kjellson har den här bollen. Kjellson har den där bollen och nu behöver bollen komma upp för Västerås om man ska hitta den där kvitteringen. Det är 30 sekunder kvar när Jonsson tar fart framåt, lämnar över bollen till Spångberg. Spångberg provar från distans i mål! Det är 6-6 och det är Viktor Spångberg! Det var han som avgjorde SM-finalen i fjol, nu är det han som sätter kvitteringen till 6-6! Oj, oj, oj! Och det var Spångberg som hade det här högerskottet nyss också som var så nära på mållinjen rensas på tennis. Jag undrar om den där touchar på någon. Ja, det är känslande. Vi ser på reprisen här när Spångberg tar avslutet. Och den, ja, den styrs väl på någonting där på vägen, om det är Andreasson eller vad det är. Men någonting är det i alla fall. Och ställer ju Timfors och vi har 6-6 på tavlan. Ja, matchens sista skott. Eller, ja, ordinarie matchens sista skott. Han väljer att peta undan den där Kristoffer Edlund och vi har förlängning i den här finalen, Patrik Järmens. Ja, vad häftigt. Vi får den här avslutningen på en fantastisk bandysäsong och härliga matcher. Ja, hör på publiken. Jag hoppas att det går hem. I tv-rutorna, det tryck som är här inne nu, det är, ja, det är makalöst faktiskt. Och det är 6-6 på tavlan när förlängningen väntar. Vi tar och lyssnar på Johan Sixtensson. Våga spela nu, vi måste göra det. Vi får inte bli passiva. Ja, jättebra. Lugnt och fint nu, grabbar. Givra inte ihop, se till att vi är samlade för försvaret. Stilla inte bara massa boll, utan titta vad faran är runt omkring. Är ni med? Det är våra match, grabbar. Vi är hjältar nu. Vi är hjältar nu. Kom igen nu. Kom igen.
Det är våran match. Bli hjältar nu eller något i den stilen, säger Johan Sixtensson. Och Micke Karlsson, även han manar på sitt Västerås. Men herregud, vilken avslutning på den här matchen. Ja, alltså vi står ju här, du och jag, och bara trampar. Ja, vilken rolig bandematch vi har fått se. Ja, ni ser också höjdpunkterna rulla i bild här från den andra halvleken, och så ser vi också här i mittcirkeln hur Martin Karlsson och Rasmus Sjöström åker och håller om varandra och snackar lite kaptenerna emellan och åker och, ja, det är svårt att veta vad de pratar om, men de säger väl kanske som vi att det är så dramatiskt det bara kan bli det här. Ja. Och jag har inte fel så här fortfarande Kristoffer Fagerström utvisad, va? Har de en man mindre? Eller hann han komma in där, Andreasson kanske innan? Ja, Fagerström inne. Ja, det är fulltaligt i båda lagen. Här har vi också bilderna när Martin Karlsson och Rasmus Sjöström åker och håller om varandra och snackar kaptenerna emellan. Och det är förlängning som väntar i den här finalen. Västerås tar avslaget. Och nu är det nästa mål i den här matchen. Det kommer att avgöra. Jonsson med bollen, hittar in till Spångberg. Spångberg tappar ifrån sig bollen och så är det Broberg som slår undan. Och det ska man ju ha åtanke också nu då, det är ingen spolning. Så att isen här kan vara lite förrädisk här efter 45 plus tillägg. Hermansson. Över till Nyberg. Nyberg över sargen. Spelet går vidare. Ja, det ska mycket till om det ens blir ett frislag nu, känns det som. När vi är inne i förlängningsspelet. Ole läser Felix Persson bra. Hermansson. Sticker in den där bollen till Landström. Landström har med sig Flodström här med bollen. Flodström. Och det där är ett avslut som inte är oävet alls. Och Tim Fors får kasta ut ny boll här. Ja, otroligt snäv vinkel, men får bra skjuts i den här bollen. Karlsson. Löfstedt. In med bollen i straffområdet. Där fanns Edlund. Augustsson plockar upp bollen. Och så hamnar bollen för Villa Lidköping. Och det är mål! Det är Kristoffer Edlund som avgör med sitt fjärde mål den här kvällen. Och Villa Lidköping är svenska mästare. Ja, det är ett misstag där egentligen. De har vunnit tillbaka bollen, Västerås. Villa Lidköping vinner SM-guld efter sudden seger mot Västerås i den här finalen. Och det är Kristoffer Edlund som avgör, och det är Villa Lidköping som vinner med 7-6. Och då blir det det där drömavslutet för Johan Sixtensson. Och ja du, Järmens, man är helt slut här nu. Vad säger du om det vi har sett där ute? Ja, men otroligt häftig bandymatch. Och att det får vara en sån här bra bandymatch i en SM-final, det är superhäftigt och bra för våran sport. Ska se här. Ja, det är en brytning, men den går inåt, ja. Mm. Ja, här har ni avgörandet. Och här har ni Kristoffer Edlund som sätter dit matchens sista mål på passning från Joel Broberg. Så hittar han in med sitt fjärde mål i den här matchen. Och det är det målet som ger Villa Lidköping det här SM-guldet. Ja. Vilket avslut. Och det är, ja, det är det tredje guldet som Villa Lidköping tar på här sidan. Och man tar revansch då från fjolårets finalförlust mot Västerås. Det här året var ombytta roller. Det blir förlängning likt i fjol. Den här gången är det Villa Lidköping som står som segrare efter ett tidigt mål i förlängningen. Likt i fjol även det, men den här gången för Villa Lidköping. Tidigt mål av Kristoffer Edlund. Och vi konstaterar att Villa Lidköping vinner med 7-6. Och vilken final vi fick. Ja.
Absolut, rättvist eller ej, jag vet inte. Det är svårt att säga. Den här matchen har svängt så många gånger fram och tillbaks. Att det ska bli så här jämnt. Ja, men vi sa det innan, 50-50. Och det är ju så jämnt mellan de här två jättarna i svensk bandy. Detaljer. Det är Villa Lidköpings supportrar som tagit sig in på isen för att fira med sitt lag, och Västerås har lämnat isen. Det gjorde man snabbt efter att bollen gick i mål då för Villa Lidköping, och det är en säsong som har inneburit så otroligt mycket, och det har inneburit ja, allt möjligt, allt man kan tänka sig och inte tänka sig, och ett slutspel som även det har innehållit allt man bara kan tänka sig och inte tänka sig. Till slut så, när vi står här efter sista matchen för säsongen, så är det Villa Lidköping som seriesegrare som vinner det här guldet i Västerås. Varför vinner Villa Lidköping SM-guld den här säsongen? Ja, men först av grundserien så har man ju varit bäst där. Man är ett komplett lag. Man gör ett slutspel där man går igenom förvisso tuffa matcher med 3-0, 3-0. Men man har ett väldigt, väldigt bra lag på alla positioner. Man har ett väldigt väloljat försvarsspel. Man har ett bra omställningsspel. Man har målskyttarna. Man har hörnskyttarna. Och man har fått träff lite mer, tycker jag, på som man kanske inte lyckats med i fjol mera. Man har utvecklat sitt spel i år. Man spelar rakare än vad man har gjort tidigare, tycker jag, i anfallsspelet. Så att, ser man över en hel säsong så fullvärdiga vinnare. Men Västerås har verkligen bjudit upp. Så att, två imponerande lag. Ja, det är ju två lag, ettan och tvåan i tabellen, som möts här idag. Den matchen slutar med seger för Villa Lidköping efter det här avgörandet, när Kristoffer Edlund i förlängningen gör 7-6. Och det är som du säger, säsongen Västerås gör också är ju, ja, men det är ju två helt fantastiska lag alltså som ställs mot varandra här. Ja, nej, Västerås del, de hade väl en liten dipp där i höstas, en sväng, men sen har man ju gått som tåget, och kanske efter jul kanske var det, eller nyår var det formstarkaste laget kanske i serien, och fick en riktig holmgång också då mot Edsbyn här innan. Jag vet inte om det påverkar så mycket idag, men det var små marginaler idag liksom. Sen hamnar man i ett läge här ganska tidigt i andra halvlek, eller första halvlek, att man fick vara i underläge och jobba sig kapp. Psykologiskt ganska tuffa, man reducerar, och sen så gjorde Villa mål hela tiden. Så man psykologiskt ganska tuffa mål fick man emot sig hela tiden. Det var en uppförsbacke länge. Men man gör match av det, får till en förlängning. Ja, och med allt som Villa Lidköping gått igenom under den här säsongen, och inte minst då slutskedet på säsongen. Nu står man här och Sixtensson får sitt drömavslut, som sagt, som det har pratats om ju så länge sedan det stod klart att det här var hans sista säsong. Och nu står man här och har vunnit SM-guldet, och man gör det alltså via 7-6 efter förlängning. Ja. Och vi inväntar också intervjuer nerifrån studion, men det dröjer en liten stund till. Vi får se när de kommer till, men ja, som sagt, det har varit mycket som har gått igenom för Villa Lidköping. Man har liksom knutit den där näven och gjort det. Man har pratat mycket om att Martin Karlsson sa i sitt tal till publiken innan att man är liksom oerhört starka, och det visar man ju idag när man, trots att man tappar också till 6-6 precis i slutskedet på matchen, så står man ändå här som segrare i sadeln. Ja, nej, men verkligen, och lite samma lika där i en fantastisk match vi ser borta i Vetlanda Villa, där det går till förlängning också, och Martin Karlsson kliver fram. Viktigt där. Bäst när det gäller, men det är väldigt små marginaler måste vi ha med oss. Ja, vi ska som sagt
alldeles strax få lite intervjuer också. Vi lämnar ner nu till Andreas Tack som står redo med intervju. Ja, nu står vi här mitt i guldvimlet med en euforisk Erik Sällström som klappas om av supportrar. Vad är känslorna nu? Jag har ont i mitt knä. Jag drog till det lite. Så. Men det får vi ta sen. Men annars känns det bra. Ja, det är ju guld, så det är aj, så jävla gött. Vi är liksom sekunder från att vinna på ordinarie och så något skott som styrs ute. Vi har två utvisade och ja, men det känns bara som att fan, sådär. Och sen tar vi oss samman ändå och vänder tillbaka och är det ju... Ja, det är grymt. Det är ja, jävla lagmoral. Vi har haft en kämpig säsong med mycket som har hänt och... Ja. Jag vet, nu blir det mycket känsla. Det, det är det vi vill ha. Det är ju, men vi, alltså vilket drama, vilken match och vilket slut. Ja, men precis. Jag tycker väl att VSK är starka andra. Vi blir lite för passiva och de mäter sig i kapp välförtjänt tycker jag. De är lite starkare än, eller starkare vet jag inte, men de vi blir lite för passiva tycker jag. Och de får liksom komma i kapp och sen lite onödiga utvisningar som vi drar på oss. Så där, isen blir lite hoppig, jag tror det föranleder ju någon utvisning så där, men det ja, jämnt och tajt som det ska vara och roligt att vinna såklart. Det var tungt förra året och året innan det så, men det har vi gjort oss välförtjänt av att vinna här idag. Hur är det att fira med supportrarna på det här sättet efteråt? Ja, det är ju härligt alltså, det är ju man blir ja, jag vet inte, man blir rörd, det är mycket folk och det är mycket känslor och det när det blir sånt här avslut som det blir så ja, det är härligt. Grattis till SM-guldet. Tack. Vi hänger kvar kanske lite här. En liten sväng till ner hos mig. Ska vi se om vi får en snabb kommentar här från Martin. SM-guld, vad säger du lite snabbt innan du får gå och fira med de andra? Ja, jag vet inte. Det är svårt att samla mig nu. Jag tycker det är en... Vilken match det är alltså. Vilken match. VSK kör hela matchen. Jag tycker någonstans att ett oavgjort kanske är rättvist. Jag tycker de trycker på i andra halvlek. De har en bra period i första och vi ska vara glada att det är bara 0-2 då. Sen är vi starka i perioden. En riktigt tungviktsfight alltså. Och sen sista skottet är ju när de kvitterar. Och sen är det ju skönt att sadden knappt hinner börja. De har ju ett läge där man tiden står still om man är blå. Men sen är det ju så skönt när det är slut. Titta ut över det här, vad tänker du? Jag tycker att det är väl förtjänt för vårt lag, för alla runt klubben efter de här sista månaderna. Alltså. Och sen för Sixtens skull och jag vet inte om det var väl förtjänt för matchen, men någonstans... Efter de senaste åren så förtjänar vi att vinna, alltså det gör vi. Krille, vilken match också, måste jag ge igen. Grattis till guld. Ja, tack. Det var Martin Andreasson alltså. Guldfirandet fortsätter och det är väl prisutdelning som väntar här alldeles strax. Jag knallar bort mot studion igen och lämnar tillbaka upp till Patrik och Fredrik en kort sväng så... kommer vi säkert fylla på med ännu fler intervjuer här nerifrån vad det lider. Ja, det var en rörd Erik Sällström, en rörd Martin Andreasson och vi har sett en gråtande Kristoffer Edlund och vi såg klubbchef Sparris också, Jonas Johansson i tårar och det är oerhört mycket känslor. Johan Sixten som ser vi här också. Ja, nej men avslutar han får Sixtensson är ju så väl regisserat, men Andreasson kan ju bli analytiker. Jag tycker han analyserade matchen väldigt väldigt bra, samma bild som vi har. Klok herre. I övrigt, det som du hör spelarna säga, Sävström och Andreasson, då har du varit inne på lite nu, men vad tänker du om det Sävström säger också? Nej, men man hör ju det med mig. Han är ju uppenbarligen rörd, både han och man ser Edlund och så i bild, att den här var viktig och de var hårt ansatta. De kände det själva att Västerås gav dem riktigt en match. Den känslan får man ju liksom, att det var tufft. Då rullar vi igång prisutdelningen. Vi
Vi tar av den. Ja, då är vi här nerifrån studion igen, samtidigt som prisutdelningen där bakom oss ska börja. Villa spelarna jublar, Villa fansen jublar. Vilken match, vilket drama. Ja, men det är helt sanslöst. Viktor Spångberg som var i händelsernas centrum förra året kliver fram och gör 6-6. Och så får vi det här avgörande. Kristoffer Edlund som vi tyckte var lite osynlig i början av matchen klev ändå fram, gjorde 3 mål, får avgöra för Villa. Han har drömt om den här finalen. Det är ju liksom, det är ju fantastiskt och den stämningen vi har haft. Det här är bandyn är som bäst och det är en vinner och en förlorar. Så är det, hur tufft den låter idag. Ja, Kristoffer är dumt alltså. Han driver in och avgör det här. Gör hat-trick under ordinarie matchtid och sen i förlängningen. Ja, men han är de stora matchernas man många gånger. Att han har gjort så otroligt mycket mål. Så att, och de här viktiga målen som han gör idag, de håller ju Villa kvar i matchen i mångt och mycket. Och de spelar ju väldigt bra Villa långa stunder, men VSK får dem i Sverige och den här balansen vi pratade om innan, det böljar ju liksom fram och tillbaka, taktpinnen går mellan lagen, så det är ju så fint på något sätt att det blir de här 6-6 ändå under för ordinarie tid. Kristoffer Edlunds fullträffar under matchen och vad tänkte och trodde du där inför förlängningen, det där målet också. Ja. Konstigt mål för övrigt, det är något hopslag som går in, men det är också så här skyttekung liksom. Men inför förlängningen så kändes det lite som att Västerås hade ju momentum utifrån att de hade varit väldigt, väldigt bra och jobbat i kapp den här tvåmålsunderläget, gått upp till 6-6, har energi, kommer in och trycker på ordentligt i förlängningen. Och ändå så är det Villa som bryter tillbaka. Så att det är ju en jätteinsats av Villa Lidköping efter den tunga avslutningen som de faktiskt får på matchen precis i sista sekunden. Känslor som flödar där ute. Martin Andreasson till exempel lyfter den här tunga perioden som Villa hade i början av slutspelet med tragedin som drabbade Martin Karlsson och hans sambo. Och så såklart för Johan Sixtensson säger han ju också. Ja men precis, så det här är ju det avslut om man tittar på Johan här också. De sjunger om att han får tillbaka den här känslan han har haft och att få avsluta sin tränarkarriär på det här sättet. Jag tror inte att det går att regissera på ett bättre sätt, utan det här är ju liksom, det är ju drömmen. Och det är ju lite funderingar runt Villa Lidköping nu, vad kommer att hända? Det blir ny tränare i Pelle Fosshag, vilket sätt att spela, det ryktas som spelare lite både in och ut. Så vilket Villa Lidköping kommer vi att se säsongen 24-25, det vet vi inte. Så det kan ha varit en hel del här som jag tror kanske spelade tillsammans för sista gången idag utan att vi vet någonting. Sista natten med gänget. Ja, men det finns nog en del som har sista natten med gänget och det kan också bli extra känslosamt en sån här stund. Ja, det är bilder här nerifrån nu från guldfirandet, det fortsatta spelarna som kramar om varandra framför hemmasupporterna. Guldmedaljer runt halsen. Ludvig Johansson får sin där. En efter den. Petter Björling, målskytt i en SM-final igen. Ja, och fantastiskt bra Petter Björling. Vilken match han gör. Han nedflyttar på centrala mittfältet. Upp med Martin Karlsson. Gör det jättebra i första halvan. Kanske kommer bort lite grann i den andra. Men i det totala, fantastisk insats. Så Jesper Timfors med gör ju de här räddningarna som man förväntar sig att han ska göra och håller ju Villa kvar i matchen långa stunder, så att det kunde jag dragit iväg i början på matchen. VSK hade ju ett otroligt tryck där, men nej, Timfors var bra idag. Jättebra. Intressant från Timfors på straffen också. Nu tar han väl i stolpen tror jag, men han kliver ju ändå väldigt tidigt mot det hörn som han tror att Daniel Johansson ska sitta på. Det är ju speciellt. Jag satt på läktaren och tänkte så här, nu trycker Daniel Johansson upp den liksom i vänster högt och så blir det lite lägre. Den tar i stolpen. Han har inte missat så här jättemycket straffar heller, Daniel Johansson. Så att det här var ju, det var lite förvånande. Samtidigt tänkte man att där kanske matchen gick för VSK. Nej, men de pumpar på och tar sig tillbaka och får det där avslutet med 6-6 på slutet. Och det är klart att det är oerhört tung förlust för VSK. Men samtidigt så var det motsatta förhållanden i fjol i vad heter det, förlängningen då när Viktor Spångberg avgjorde. Så att det här är ju, men det är ju den typen av bandy vi vill ha. Vi ska ha det jämnt, tufft, det ska vara publikfrian och det har verkligen varit idag. Ja, vi såg också här tidigare Johan Sextensson som vi pratat så mycket om under det här slutspelet av förklarliga skäl.
till slut fick sin guldmedalj runt halsen. Den har han längtat efter och kanske inte minst i år då. Ja, men jag tänker också det, och de bildade deras tredje final nu, eller tredje vinst på sex finaler. Det som är spännande är också att de hade en coronafinal 2021 där de vinner utan publik. Första och sista finalen blir liksom segrarna för Johan, och det, nej men första gulden 19 där, då är de ju otroligt bra. Idag får de vinna här i hans sista match. Det är ju, det tror jag värmer Johan lite extra, och det är en fantastisk människa också. Nu ser vi här då när Martin Karlsson får ta emot SM-bucklan och ja, efter allting som han har gått igenom också. Nej men alltså för Martin Karlsson, det är klart att höja den här bucklan, få dra på sig medaljen, guldhjälmen och känna den här euforin av glädje. I hans liv just nu så betyder det otroligt mycket för han och hans familj, och liksom det här är de positiva bitarna som är viktiga och som de behöver. Ja, firande, mobiltelefonerna i högsta.